Ja, hej, välkommen till ännu en vecka på min YouTube-kanal. Idag tänkte jag försöka starta båten, lägga ut, gå för motorn en sväng och sen lägga till igen vid bryggan för att få lite vana att lägga till. Jag har inte gjort det än, det är lite pinsamt. Jag har inte kommit underfund med riktigt propellerverkan än, så att det här är bra att ta några gånger och öva på att göra loss från bryggan, sticka iväg, ta en liten sväng här på Södra Sundet för att sen göra en tilläggning igen och göra det själv. Båten är lite skrämmande så här första gången, men är överkomligt ändå. Jag saknar naturligtvis bogpropellen från Mistralen, så att här får man ha lite teknik. Men det ska nog gå. So far so good. Nu ska jag ta en liten sväng här på Södra Sundet och sen ska jag lägga till vid bryggan igen. Då kommer jag in för landning här på min bryggplats. Det blåser kanske 2-4 meter i sekunden. Det är alltså idealiska förhållanden. Ja, klart jag hade kunnat vara vindstilla, men hur ofta är det när man har varit ute och seglat, tänker jag. Men jag känner adrenalinet spruta och metallsmak i munnen. Hur ska det gå? Jag har riggat selfiepinnen här med Instakameran. Ska försöka filma min tilläggning. Förhoppningsvis blir den tjusig. Men även om det blir fiasko så man kanske lär sig mest av det. Ja, håll tummarna för mig nu. I did it. Okej. Det var blodsmak i munnen och nervositet upp och ut genom öronen. Jag skulle ha gått på bryggan om jag inte hade spänt upp fändern på repen. Och jag tror att det är så här jag ska göra. Att jag går in med aningens mer fart.
så att fendern får bromsa in det allra allra sista. För då hinner jag gå till fören och ta linorna där fram. Jag är väldigt fundersam. Jag har en fråga till the sailing community. Skulle ni ha tagit aktertamparna först som jag når bekvämt från sittbrunnen? I det här fallet så vände jag upp och ligger ju nu med nosen mot vinden. Så jag tänkte att ja, men då blir båten vindkänslig och kan gå åt ändra hållet. Så om jag tar aktertamparna först. Därför satsar jag på förtamparna. Men jag är inte säker på vad som är smidigast som ensamseglare. Så att kom gärna med förslag på säker tilläggning på y-bommar. Ja, nu ska jag på något vis sitta här i sittbrunn och njuta av en delseger till soloseglingen nästa sommar. Ha det!